Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Det är en jämn start. Utifrån kommer snabbt 7 Kendra Silvio. Mellan hästar också nummer 3 Una Blest. Och nummer 5 Global Tendency. Ett Come and Dream har galopperat. Galopp har vi också haft för nummer 8 Spring Moon. 7 Kendra Silvio. Diskvalificerad nummer 1 Come and Dream, Kristoffer Eriksson. 7 Kendra Silvio leder före nummer 3 Una Blest och nummer 2 Udessa Degli Day. Upp till 500 meter efter en 11,3. Först häst i andra spår lite längre ner och nummer 4 Sharp Dream. Sedan följer nummer 5 Global Tendency och 6 New Future. Sedan är det 8 Spring Moon, 9 Tahis Blue Amber, 10 Star och Litchi. Kendra Silvio är i ledning 850 meter från mål. Före 3 Una Blest. Första häst i andra spår är 4 Sharp Dream. Sedan följer nummer 2 Odessa Degli Day och nummer 6 New Future. Sedan 5 Global Tendency, 9 Tahis Blue Amber, 8 Spring Moon och 10 Star och Litchi. 1000 meter är en 13,3 med nummer 7 Kendra Silvio i ledningen. 4 Sharp Dream finns på utsidan. Sedan är det 3 Una Blest, 6 New Future, där bakom 9 Tahis Blue Amber. Men leder 400 meter från mål, det gör nummer 7 Kendra Silvio. Snett utvändigt finns nummer 4 Sharp Dream, där bakom 3 Una Blest och nummer 6 New Future. In på upploppet då med 7 Kendra Silvio ledning, utmanas av nummer 4 Sharp Dream. 7 Kendra Silvio leder, 4 Sharp Dream går i närkamp. Invändigt 7 Kendra Silvio, utvändigt 4 Sharp Dream. Så försöker också 6 New Future. 7 Kendra Silvio, 4 Sharp Dream, sida vid sida. Det blir hårt i mål! V86-7 bjöd på en härlig upploppsstrid. Men det är Joakim Lögren som kommer till vinnarsäcken när krutröken skingrats. Sharp Dream är det som plockar hem ännu en seger i regi Lövgren efter att ha kämpat ner Kendra Silvio precis på mållinjen. Grattis! Tack så. Ja, en tuff upploppsrid. Ja, stod i väg där, men jag hade en häst som, ja, hon har stora steg och stor kropp och tål fart också, så att jag hade lite förhoppningar om att hon skulle greja det. Du var inte jättebekymrad då när du hamnade utvändigt? Nej, det var nog det enda sättet jag kunde vinna på, för jag visste att jag skulle inte kunna fronta, och ska man ut i tredje sista sväng så är det jobbigt också, medan hon är helt okänslig för att gå i döden. Så ja, jag var nog inne på förhand att det var så här det skulle gå till. Hon har gjort det fantastiskt bra för dig. Det var ett litet hack i skivan sist på Solvalla, men nu var hon tillbaka i vinnartagen igen. Ja, men det var ju minusgrader och lite stumt på Solvalla, och det är inte så konstigt när hon som är så gigantiskt stor, alltså hon tyckte inte det var riktigt kul att springa då när det, hon kräver mjuk fin bana för hon ska ta stora steg i rytm och så att det är väl en svaghet hon har än så länge, men den dagen var det för tufft för henne, men idag var hon tillbaka. Hon verkar kunna gå på alla distanser också. Ja, stora hästar brukar vara bra på 1600, men nu har hon ju, jag tror säkert hon går på 2,6 också. Hon har ju det här lunken som lägger mycket mark utan att lägga någon energi på det. Så att jag tror hon är allround. Fick du avsluta snyggt med en pinne idag? Mm, kul. Grattis. Tack så. Joakim Lövgren vinner kvällens nionde race och han gör det tillsammans med Sharp Dream.